Ja, kära vänner, det är väl rätt så fantastiskt, måste man väl säga ändå. Det måste man säga. Det händer lite grann helt enkelt. Det är en rätt så utmärkande optik. Det gäller att förstå det här spelet. Om man ska förstå sin omvärld. Det är inte så lätt alla gånger. Svensken är av hävd och trogen vana. Van att inte använda sin, ja, vad ska vi säga, mentala prestanda så mycket. Eller i vårt fall den möjliga mentala prestandan. Det är slut på de tiderna. Nu går den tiden i himlen in, kort sagt. Fantastiskt att vara med om det här tillsammans med er. Det måste jag säga. Vi skriver den 13 juli 2022. Och det är piglördag. Det är lördag hela veckan lång, höll jag på att säga nu för timmen. Det är i alla fall onsdag. Så kan vi säga. Mm. Och onsdagar, de betyder någonting i våra sammanhang. Det betyder ett onsdagsmys. Ja, fantastiskt. Det är oklart för många. Vad är det här för någonting? Vad betyder det här med Georgia Guidestones? Vad betyder det egentligen? De säger ju tvärt emot. Och så Trump, han säger en sak. Och Elon Musk säger att han kan liksom gå och lägga sig helt enkelt. Mm. Är det nödvändigt här kanske? Eller är det, menar de det här? Hur är det där egentligen? Mm. Ja, vi ska försöka reda ut lite olika saker då. Vi kan väl börja lite med det här med Global News. De är nu tvungna att påstå då att den här syriska krisen 11 hade ett antal främmande länder, inklusive Ryssland, Turkiet, USA, antingen direkt ingripit i kampen eller erbjudit stöd till flera fraktioner, och syriska inbördeskriget utkämpas av en mängd olika utländska inhemska fraktioner. Och det är ju en sån här, ja, så att säga, ekvations... Eller ett sånt här ekvationssystem som förutsätter då att det finns ingenting som heter den djupa staten i något som helst sammanhang. Det finns inga problem med globalister. Det här är inget sånt problem, och det där är bara, ja, rappakalja taget ur luften, kort sagt. Men frågan är om det är så. Jag tror att de flesta faktiskt känner till nu att det förekommer på något vis institutionaliserad korruption på en rad olika platser och i en rad olika sammanhang. Och jag tror vi har belyst det ganska mycket. Ja, och vi kommer naturligtvis fortsätta att belysa det, för det här folkbildningsprojektet, det tar aldrig slut. Alltså det här bygger på ett folkbildningsprojekt, alltså allt som sker omkring oss. Och det i sin tur bygger på en amerikansk stingoperation. Mm. Och som får återverkningar globalt, eftersom den djupa staten som entitet är en global entitet, så den kan liksom inte bekämpas nationellt bara, utan det måste ske samfällt. Det här är inte så svårt alltså. Och det moderna kriget består av de tre beståndsdelar det består av, och sen underdelarna i det. Det här är inte jättekrångligt, det här kan ni. Tyvärr är det så att inte alla andra kan det här i en tillräcklig omfattning, i vart fall för vi ska kunna få den förändring vi vill se just nu. Så det här folkbildningsprojektet kommer att pågå för alltid. Avstannar det här folkbildningsprojektet, ja, då kommer vi snart att finna oss i en situation som vi inte vill återkomma till, helt enkelt. Det är inte svårare än så, faktiskt. Och det här med alternativrörelsen och det här, vad man håller på med i olika sammanhang. Och om det nu är så att ledning är upplysning till vidare, ledning, upplysning och så vidare, och det här folkningsprojektet måste fortgå. Mm. Och problemen ser ut som de gör. Med det ekonomiska systemet, det valutafinansiella systemet, med skuldmätnaden. Och det börjar krypa fram ordentligt nu. Mm. Kan de här entiteterna som numerologer och frimicklare och så vidare och så vidare, kan de ens påverka situationen? Kan rå de på det valutafinansiella systemet? De har tänkt något annat då kanske. New World Order. Uh-huh. Det här hade ingen kommit på att motverka för länge sedan. Alltså inte redan på 80-talet alls. Nej, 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 nej.
så kan det inte vara. Nej. Nej, man fattar inte det här redan 31 och när de införde BIS. Att vad det skulle ta vägen någonstans, vad det ovillkorligen skulle föra med sig för politisk utveckling. Överkommande decennier, det fattar man inte. Men man hade fattat det på många, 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 många tusen år sedan. Då hade man förstått det, men sen glömde man av det alltså. Ja, just 1345 borde man ju ha fått en påminnelse också. I pandemins sammanhang borde man ju kunna till och med räkna ut att oj då, vad den tycks kommit lägligt. Ja, igen alltså. Ja, jag vet inte. Konstigt i alla fall. Och ja, som sagt, Trump han svarar ju tillbaka, Musk har fallit på knä för att tigga då. Och ja, vad ska man säga? Vad gör Elon Musk egentligen? Ja... Det där är ju konstigt alltså. Newsmax verkar inte heller ha riktig koll på det här alltså. Nej, det verkar de inte ha. Men det kanske måste vara så i några fall, sammanhang i alla fall, i några fall. Det måste vara så kanske. För att man ska kunna ta det här i tillräckligt små delar då. För att människor ska ta till sig det här. Kan det vara så? Har något med en elefant att göra det här tror jag. Jag vet inte, men det kan ha det. Det kan ha det. Ja, en ECB-ledamot säger stagflation kan inte uteslutas. Inflationen i euroområdet kommer vara hög året ut och stagflation kan inte uteslutas. Det säger ECB-rådsledamoten François Villeroy-Gallo på onsdagen, rapporterar FX Street då alltså. Ja, vad ska vi säga? Det låter ju konstigt. Vad är det här för någonting? Alltså, Villeroy förväntar sig alltså en fortsatt hög inflation under året, att den sidan sjunker tillbaka under 2023. Risken är att energichocken fortsätter, vilket kan göra att inflationen blir hög även under 2020. Hur var det där med energiprisen egentligen? Är det någon form av oligopol den där? Lider den av den här prisbildningsmekanismen som man tydligen erkänner nu med att man gör i livsmedelssammanhang? Prishöjningar är kanske inte inflation. Prishöjningar kan teoretiskt, hypotetiskt kanske vara en konsekvens av inflation. Men det är mycket oklart hur det skulle gå till alltså. Det är helt säkert. Men däremot stagflation är ju mer rimligt att tro när den ackumulerade räntekostnadstillväxten dränerar realekonomin på likviditet för att försörja räntekostnaden i den finansiella delen av ekonomin. Den ackumulerade räntekostnaden alltså. Det kan ju vara så. Och nu har man tycks man börja komma fram till det här, det är ju konstigt. Ja. Och som sagt, hur påverkar friniklarna det här? Rymdödlorna, judekonspirationen. Alla de här fantastiska grejerna. Varför säger man alla och såna här stigmatiseringssaker för överhuvudtaget? Vad är syftet med det? Räcker det inte med att prata om det här? Ur ett analytiskt geopolitiskt perspektiv. Gör det inte det? Man måste blanda in de där grejerna för att man ska förstå det kanske. Aha. Det måste man. Vi kan alltså inte utesluta stagflation, säger man alltså från ECB då. Eller från, ja, ECB. Det ryska kriget i Ukraina är dåliga nyheter för ekonomi. Aktiviteten håller dock i sig ganska bra. Vi är inte inne i en lågkonjunktur alltså. Men man kan inte utesluta stagflation. Vill du bekräfta att räntorna kommer att stiga fortsättningsvis, men anser inte att ECB bromsar ekonomin utan bara tar bort foten från gaspedalen alltså. Systemet är alltså inte längre tillväxtkrävande, alltså det kräver inte tillväxt som en konsekvens av att pengarna skapas utan sin egen kostnad, alltså utan täckning för sin egen kostnad nominellt alltså. Lånar man 100 kronor i 100 kronor i nominella beloppet med räntekostnaden för det. Det skapas inte alltså, så det tuggar upp sig själv hela tiden det där. Ja, det är märkligt alltså. Följderna av den ryska invasionen av Ukraina har ekonomiska kostnader. ECB uppskattar dem minst till 40 miljarder euro per år. Kostnaden måste fördelas mellan stater, företag och individer enligt Villeroy. Ja, vad ska vi säga egentligen? Har vi sagt det här förut eller? Nej, ingen. Jag minns inte faktiskt överhuvudtaget om jag pratat om de här grejerna. Jaha, och
ja, påven då, heliga stolen, pontifikatet. Han, ja, ja, Bidens stöd för abort är en fråga, ja, som hans med, eller ja, vad ska vi säga egentligen, samvete bör spegla. Så det här, ja, vad är det? Är det verkligen så att folk inte använder det här för att tjäna pengar främst? Och för att komma till rätta, det kommer alltid att vara så alltså. Människor är benägna att göra både det ena och det andra mindre moralisk rimlig natur alltså. Ska man låta det ske eller? Det är svårt att säga. Svårt att säga. Jaha, och ja, sista dansen för Ericssons sorgebarn i Dagens Industri. Börja om från Börje, börja om på nytt. Varför ska man sörja? Tider som har flytt. Jag mötte ett självtvång. Det blev så kär i varandra, men efter en vecka, eller efter några år, löstes ej våra band, om man ska dra över det till Börjes bok helt enkelt. Och på torsdagen gör Ericssons tragiska antihjälte Digitala Tjänster sitt sista scenframträdande innan affärssegmentet slås ihop med Managed Services. Jaha, så där ja. Ja, vi tänker på DOJ, men vi kommer tillbaka till det här. Blir förlusten mindre än 1 miljard kronor beredare för kurslyft såvida inte fullbordad Vonage affär, skäl, rampljuset. Då vd Börje Ekholm presenterar Ericssons andra kvartal på torsdagen, lär telekomjätten visa upp ett batteri av starka siffror. Ericsson ser ut att öka både omsättning, vinst och vinstmarginal. Försäljningen väntas enligt Infofronts sammanställning och analytikerestimat landa på 61,5 miljarder kronor. I Bloombergs enkät är snittet 61 miljarder. Det är en tydlig ökning från 54,9 miljarder 2021 då. Nås det förväntade rörelseresultatet på knappt 7,8 miljarder skulle det höja rörelsemarginalen från 10,5% kvartal i jämförelsekvartalet till 12,6%. Dessutom förväntas vinsten på sista raden öka från 3,7 miljarder till nästan 1,3 miljarder. Men jämförelsetalen är lätta. Förra sommars rapport var en besvikelse som sänkte aktien med 9,5% en dag. Framförallt omsättningen var den förväntan 2,5 miljarder under analytikerestimatens genomsnitt och ner med 1% från 2020. Trots vikten av finansiell prestation finns ett antal punkter med möjlighet att ställa till resultatredovisningen. Eller ställa resultatredovisningen i skuggan i alla fall. Och hetat sig då Vonage-köpet. Man jobbar då för att slutföra den här transaktionen under juli. Och att beskedet lämnas från den här deadline bygger dels på att det varit den officiella linjen ända sedan budet kom i november i fjol. Men dels också på att det sannolikt bara återstår detaljer. Ja, och investerare och aktiemarknaden är nu sannolikt bara, eller ja, de ser då att det här bara återstår detaljer. Och skulle det visa sig kommer det bli en katastrof alltså. Ja, det kommer att genomföras tror man alltså trots de här förseningarna. Och ja, om Börje Ekholm presenterar färdiga affär lär dominera rapporten efter den och den efterföljande telefonkonkurrensen. Att Digitala Tjänster även detta kvartal redovisar en förlust i miljardklassen är inprisat. Snittet i Infronts sammanställning är ett justerat rörelsemål med 980 miljarder. Det här är ju lite mycket siffror att tugga så det måste jag hålla med om. Ja, justerat betyder i sammanhanget rensat för omstruktureringskostnader i alla fall. Och man får väl någonstans säga utöver det här och vänta samtliga som följer Ericsson spänt på varje besked relaterat till amerikanska myndigheter. Justitiedepartementet granskar fortfarande telekomkoncernen inom ramen för 3-åriga överenskommelsen från 2019. Ja, det tror fan det. Och har 2 särskilda ärenden där Ericsson har brutit mot avtalet då. Vilket man med inte allt för vidlyftig fantasi kan konstatera kommer kunna få konsekvenser som till exempel att det där bara fortsätter. Och om inte annat så finns det nog faktiskt resurser att förklara med önskvärd tydlighet att det blir som vi har sagt. Slut liksom. Ja. Och den ena gäller alltså IS-affären i Irak och den andra är fortfarande en väl förborgad hemlighet. Man skulle ju väl kallt kunna säga att det skulle kunna ha med valfusk i det amerikanska valet att göra utan vidare spisning. Och det har att göra, ja, med någonting som heter CrowdStrike till exempel.
Skulle det kunna vara så? Det skulle det kunna vara, faktiskt. Ja. Dessutom inledde USAs finansinspektion SEC i början av juni en granskning av och kring de misstänkta mutorna till IS. Skulle det kunna vara så att allt det här är liksom ett slags Sassman-fönster som plötsligt slår upp och jävlar vad det börjar röra på sig. Jag vet ju inte. Kanske. Och ja. På måndag sänkte Deutsche Banks riktkursen för Ericsson från 100 kronor till 85, men den fortsatta rekommendationen är behålla aktien i alla fall. Och jag vet inte vad vi ska säga. Jag tror vi har gått igenom det där. Ni kan ju alltid kolla, som sagt. Och som vanligt så ska ni ha tack för allt ni gör. Det glömde jag ju. Och det är ju den helt centrala delen i allt det här. Det ni gör, faktiskt. Och det största av tack för vår Swish och Patreon. Tack för att ni hänger på och fördjupar er, alltså. Det är det bygger på. Bli bättre på upplysning på karlnorberg.se. Och som vanligt tack för att ni hänger på Telegramtjänsten och underbloggarna. Eller ja, under poddarna, de är ju vad de är, fantastiska. Det är precis avmätt. Det kan vara sådana saker som man uppfattar lite som fel, men precis som det är ur de större perspektiven, så är det så att det måste vara bråk mellan Donald Trump och Elon Musk i det här. Jallarhornet är vad det är. Det är sprucket som fan nu. Men det måste användas. En del vill ha sina gamla profeter, helt enkelt. Då måste man mata de gamla profeterna med trovärdiga konflikter och såna här grejer. Det är ju lite speciellt. Men det är så det måste gå till. Så måste det spelas, alltså. Faktiskt. Jaha. Och Sverige riskerar att förlora billig och utsläppsfri el från vattenkraft om politikerna inte agerar området, skriver Fortums kraftproduktionschef Simon Erik Ollus på DN Debatt. Just nu pågår en omprövning kring miljövillkor för vattenkraften beslutat och de krav för vattenmyndigheterna faktiskt ställer. Alltså det kommer enligt honom att leda till förluster i elproduktion som blir större än de 1,5 terawattimmar som tidigare bestämts. Alltså det finns fortfarande goda möjligheter att ändra på det här, men det krävs att regeringen agerar både snabbt och beslutsamt. Vad är det där? Men prisbildningen är väl den grejen som är problemet här. Och hur mycket behöver vi för exporten och varför behöver vi det? Det verkar vara som prisbildningsmekanismen är lite grann som livsmedelsindustrin på något vis. Eller som dagligvaruhandeln, skulle man kunna säga. Skulle det kunna vara så? Är det här till för att människor ska på något vis förstå att det är så? Det ska liksom ringa till. Ah, fan också, det är så. Kan det vara så? Alltså? Är det där den här energibusinessen? Är det liksom en jävla gangsterverksamhet som dagligvaruhandeln, alltså? Man sitter och snackar om konkurrens och så är det egentligen ett jävla oligopol, liksom. Det kan vara så. Och egentligen kontrollerar en part hela jävla oligopolet, så det är ett monopol. Ja, vi får väl se hur långt det räcker. Men det är klart att såna här små modulära reaktorer kan ju vara en del på vägen, kanske. Och ja, statsvetare i USA behöver hjälp från kronprinsen, alltså. Oj. Enligt statsvetare Persson då är resan ett exempel på hur realism ofta vinner över idealism på den världspolitiska arenan. Olja från Mellanöstern kommer att bli ett viktigt verktyg för att minska det europeiska beroendet av rysk olja. Frågan är inte om, utan hur mycket och på vilket sätt kronprinsen kommer att välkomnas tillbaka in i värmen, skriver herr Persson då. Och det ska ju bli intressant att följa då med de här svenska experterna som kan och vet så in i helvete mycket. Men ändå har glömt så, vad som kan uppfattas i alla fall som var rätt så vitala delar av problematiken eller problemformuleringen. Men det är kanske en slump, jag är inte säker, jag vet inte. Eller så... Ja. Vi får väl se, helt enkelt. Ja. För att klara en eskalerande konflikt mot Kina och Ryssland behöver USA förbättra relationen med Saudiarabien och kronprins Mohammed bin Salman. Skriver Mellanösternforskaren Anders Persson, alltså på SvD. Debatt inför Joe Bidens besök i Gulfstaten i veckan. Ja, vi har ju tagit upp det där, men MBS, han låste ju in hela gänget där på Ritz-Carlton i Riyadh där.
Hur går det med det här Saudi Ericsson-bolaget? Är det en stor hit nu eller? Är det så? Nej, jag vet inte. Så. Mm. Ericsson verkar inte gå så bra på. Eller för. Jaha. Ja. Fler ska avtjäna straff i hemlandet anser man nu i dagens juridik alltså. Och ja, redan från den 1 december, det är ju väldigt märkligt det här helt enkelt. Och man kanske har, vem vet, man kanske har skaffat ja, mål och medel höll jag på att säga, men för att hantera det att folk faktiskt, eller länder faktiskt tar sitt ansvar i de här sammanhangen. Mm. Men det kan jag göra med sånt som sådana enkelt som informationshantering som clean internet till exempel, nära memory of understanding, alltså Mike Pompeo, som vi började tjata om för åratal sedan. Mm. Kan det vara något med det här att göra? Jag vet inte. Det är klart att det är sekt nu för alla de här som konstaterade att det inte var de här olika lösningsgrejerna som var lösningen så att säga. Mm. Det där är ju lite latcho faktiskt. Ja. Det är ju... Mm. Jag tror att det här kan bli riktigt bra faktiskt. Regeringen föreslår lagändringar som syftar till att fler EU-medborgare som dömts till fängelse i Sverige ska avtjäna sitt straff i hemlandet. Och det kan man ju säga så det uppmuntrar ju faktiskt länder till att ta lite större ansvar för sina medborgare. Mm. Det kan man väl säga. Så där så att ja, trevligt i alla fall. Så vi får väl se vad som händer i den ändan. Och ja, vad som har hänt i den ändan vet ju vi angående den här båten som var här. Och det är ju en historia som ja, vi har tjatat lite grann om nu. Gear search, ja. Mm. Det är ju som det är det här nu alltså. Mm. Men vi tar det ett par varv till. Det där med Tom Clancy då, det ligger ju lite i tiden ungefär som det här med Georgia Guidestone. Så det, varför säger vi så då? Jo, därför att Joe Biden använde ett alias av en KGB-spion från Tom Clancy novell alltså. När han mejlade Hunter Biden, visade då Hunter Bidens laptop. Mm. I så fall verkar det ju otroligt konstigt gjort alltså. Om man tänker på det här med Georgia Guidestones till exempel, det skapat på 80-talet rena med vägkartan till hur det kan gå åt helvete så mycket det bara någonsin kan alltså. Vem fan är bekänt av att sätta upp en sån alltså? De måste det av några jävla religiösa skäl eller vad fan de påstår, skriker Conny i telefonen ibland va? Ja, nej men det tror inte vi liksom. Det är som en händelsekarta över vad som ska hända på något vis alltså. Men så nu verkar det precis sprängde som där liksom mot helvete. Det sket sig liksom på slutet på något vis. 80-talet verkar vara en tid, en intressant tid alltså. Sådär. Ja, ur flera avseenden faktiskt alltså. Det måste man ju säga. Och det här med Tom Clancy alltså. Och en bok som han är känd för då, det är den här Jakten på röda oktober. Mm. Och där finns den här illistige, lömske, politiska officeren ombord på röda oktober där alltså. Mm. Och kaptenen Mark Ram just där. Mm. Och vad hette han den här lömske politiska officeren? Ja, han heter Ivan Putin. Ja. Så, vilken tur. Ja. Men det, man vet ju inte. Men om man planerar i 100 år i förväg så kan man ju inte, som man ska motverka de där 100-årsplanerna, då kan man ju liksom inte komma med en 25-årsplan. Det lär ju inte fungera. Det kan, måste ju alla kunna vara överens om i alla fall. Så dum är ju ingen. Det var bara att man hade glömt att tänka på att det kanske är så man måste tänka. Ja, ja det kan ju vara så. Mm. Jo, det inte bara kan, om vi säger så. Det är fullkomligt imperativt. Så är det.
som sagt, med sin Ivan Putin och allt det han får Red October då, från 84 av Tom Clancy. Och demokrater är inte för ja, för valet och det här, utan de är för aborter helt enkelt. Och det är ju lite spännande när den här Elizabeth Warren, ja, håller på som hon gör då. Mm. Det är Planned Parenthood som finansierar många av de här politikerna helt enkelt. Mm. Och det är inte till någon liten del baserat på illegal fosterhandel och barntrafficking. Mm. Så skärmigt. Mm. Kanske dags att stänga den dörren lite, va? Och sluta bladdra om de här högre idealen medan man blundar för de närmast fasansfulla händelseförlopp som utspelar sig dagligdags över hela världen som en konsekvens av det här. Vi kan inte nog poängtera det här med RFSL och RFSU, alltså i de sammanhangen, och Planned Parenthood. Mm. Vi har kört det 100 gånger, alltså. Det är bara att söka på bloggen. Så är det. Ja, nu är det tjurigt värre att behöva skriva så här för att inte helt tappa precis allt vad trovärdighet heter och innebär, alltså. Och det handlar om Karin Eriksson och Trumps vårdslöshet kan räcka för en rättsprocess. Och det handlar om den här 6 januari tillställningen då. Och det här visar sig då att FBI har infiltrerat det här. De har instigerat det här, skulle man kunna säga. Mm. Och det här är ju ingenting som svenska medier kan ta upp, för det blir en katastrof. Så då får man göra som liten Karin gör i det här fallet och skriver så här: att kongressens granskningskommitté har utlovat kalla fakta om Trumps sofistikerade konspiration för att blockera Bidens valseger. Utfrågorna blottar snarare kaoset runt en före detta president, men hans fullständiga vårdslöshet med sanningen kan räcka för en eventuell rättsprocess. Kan eventuell. Ja. Den 7:e omgången av kongressens offentliga utfrågningar om stormningen av Kapitolium gick ordet till en man i jeansjacka också, T-tröja och helskägg, alltså Jason Tattenhoff, tidigare talsperson för milisgruppen Oath Keepers. Han hade kommit till kongressen för att tala klarspråk. Han konstaterade att någon hade planerat en galge utanför Kapitolium den 6 januari 2021. Att folk dog i samband med upploppet. Att stormningen kunde ha lett till ett nytt inbördeskrig i USA. Den bedömningen, ja, vad ska man säga, eller så att säga omfallsanalysen, verkar inte ha trängt igenom hur som helst. Han är orolig för vad Donald Trump ska ta sig till om den före detta presidenten tar makten igen, alltså. Jag fruktar nästa val. Vem vet vad det kan föra med sig, säger Van Tattenhoff i utfrågningen. Ja. Han hade sällskap i kongressen av Stephen I. Ayers, en familjefar från Ohio som åkte till Washington den 6 januari 21 för han hade läst vad Trump skrev på sociala medier och som lämnade kongressbyggnaden när Trump uppmanade anhängarna att gå hem. Alltså, Ayers har mist sitt jobb för att få sälja ett hus och dömts till domstol efter stormningen. Han uppmanar amerikanska folket att ta av sig skygglapparna. Vad menar Karin egentligen? Ja. När de offentliga utfrågningarna inleds i början av juni lovar kongressens särskilda granskningskommitté att avslöja Trumps sofistikerade plan i 7 punkter. Men vittnesmålen i kongressförhören har ofta kommit att kretsa kring kaoset i Vita huset. Tisdags utfrågning visade hur ett möte i mitten av december urartade i skrik och bråk. Dagen därpå gick Donald Trump ut på Twitter och uppmanade sina följare att samlas i Washington den 6 januari. Det fungerar som en marschorder för att stoppa stölden. Aktivister och militanta grupperingar på högerkanten. I hemlighet börjar Trump och hans allierade planera för en marsch mot Kapitolium. Ja, den som tagit del av senaste årets skildringar i bokform av Trumps sista dagar med makten känner igen en del interiörer inför stormningen. Då fungerade det här Hotel Willard, ett stenkast från Vita huset, som högkvarter för Trump-advokaterna. Där visades också, eller vistades också, Trump-medarbetare som Roger Stone och Michael Flynn. De stod i sin tur i kontakt med militanta högergrupper som Proud Boys och Oath Keepers. Jaha, jag ser där, ja. Under utfrågningen av den tidigare Vita huset medarbetaren Cassidy Hutchinson i slutet av juni framkom att Trumps stabschef Mark Meadows hade kontakt med Stone och Flynn. Före stormningen också, ja. Se där, ja. Mm. Vad sa de då? Ja. Hur vet de om det förresten? Ja. Tisdagens kongressförhör innehöll inte lika explosiva avslöjanden om länkarna mellan Vita huset och
extremisterna. Istället citerades olika domstolssaker. Men man kan gå för händelserna i förväg lite grann och säga så här då. Och tänk vad de kan ha pratat om Mark Meadows och Nat Stone och Michael Flynn. Men det kanske inte man vill att ska komma fram vad de pratar om. Det kanske är så jävla enkelt. Men man kanske kan kräva någonstans. Man vet ju inte. Och det kan ju inte gärna Madame Cheney säger nej till. Nej, jag tror inte det alltså. Frågetecknen kvarstår när det gäller konspirationer. Det är ett problem för granskningskommittén som av allt att döma försöker övertyga justitiedepartementet om att inleda en rättsprocess mot Trump. Och frågan är varför inte justitiedepartementet redan har gjort det i så fall. Den före detta presidenten kommer aldrig att erkänna att han deltog i ett organiserat bedrägeri för att blockera Bidens valseger. Men kanske spelar det ändå en mindre roll. Kommitténs vice ordförande Liz Cheney då betonade på tisdagen att Donald Trump inte kan undkomma ansvar för sina handlingar genom att medvetet blunda för sanningen. Det var en hänvisning till juridiken i saken alltså. Washington Post kolumnist Aaron Blake konstaterade nyligen med stöd av en dom från högsta domstolen i USA alltså, att en person som avsiktligt väljer bort sig från fakta kan vara lika skyldig som en person som har full kunskap. Vittnesmålen i kongressen har visat att Donald Trump fick höra gång på gång alltså att han hade förlorat valet. Det enkom räcker alltså. Jaha, se där ja. Även om han själv hade riggat en stingoperation i det här. Det är konstigt hur så det kan bli alltså. Ja, ändå försökte han blockera maktskiftet med påtryckningar på allt ifrån valansvariga i delstaterna till vicepresident Mike Pence. Ändå fortsatte han att hetsa anhängarna med propaganda om röstfusket. Ja, var det han gjorde verkligen? Eller är det här någonting annat? Det är ju det som är frågan hela tiden. Ja, hur är det här egentligen? Mm. Sverige är inblandat i det här kanske. Kan det vara så? Det börjar liksom lite i Ukraina och sen jävlar kommer det ta fart. Jag vet ju inte. Verkar Eriksson lite antyder där lite grann. Smells in the air liksom. I feel. Ja. Smell of fear va? Var det inte så alltså? Mm. Ja. Men det är ju liksom... Som Liz Cheney påpekar är Trump ingen barnunge som kan luras av galna rådgivare. Han valde den väg som ledde fram till Kapitolium. Punkt. Så. Det är paradoxen med granskningen. Kongressens kommitté har haft tillgång till 140 000 dokument, 1000 inspelade intervjuer. Sanningen om Kapitolium är komplicerad och samtidigt så enkel att den kan sammanfattas av vittnet i jeans och T-tröja på några minuter. Ja, det är ju det där som är konstigt. Alltså, vad är det här för något? Det är ju konstigt. Det går ju att sammanfatta jättefort. Det kanske kommer att sammanfattas jättefort. Inom en inte alltför avlägsen framtid. Eller rätt sagt. Det finns ingen möjlighet till något annat. Det kommer att bli så. Det kommer att bli så. Jaha. Och kräver åtgärder efter Lars Vilks dödsolycka. Gör Arbetsmiljöverket alltså och kräver att polisen vidtar åtgärder efter dödsolyckan i Markaryd alltså. I mitten av maj la åklagaren ner förundersökningen om brott och sa att händelsen var en tragisk olycka. Utredningen konstaterades att olyckan troligen orsakades av att däck exploderade, vilket ledde till att föraren förlorade kontrollen. I den utredningen som gjordes framkom inte om de tänker vidta åtgärder. Det är vi intresserade av. Om man kan göra något för att det inte ska hända igen, som bättre däck eller att de inte kör för fort, säger Arbetsmiljöverkets inspektör Ingegärd Glimberg alltså. Det vill liksom inte ge sig det här riktigt. Det vill inte ge sig det här. Och Ilks var en mycket, mycket, mycket speciell person, en säregen typ alltså. Hans historiska geopolitiska kunskaper gick inte av för hacker. Om man säger så, han vet precis vad som skedde i Wien 1814-15. Han är helt säker på vad som hände 1809 i det här landet. Han känner till en massa saker om relationen Sverige-Ryssland. Helt jävla säkert. Ja, det är bara så. Ja, och som sagt, det måste komma lite ditåt alltså, helt enkelt också.
Och när vi är inne på det här med att komma lite ditåt, så handlar det ju rätt så mycket om optiken. Alltså det här måste göras klart för människor vad det här är för någonting. Och vi har tjatat om de här bojarna då. Och framförallt Stensö har pratat med myndigheterna i olika sammanhang. Och det är märkligt med de där bojarna, alltså. Kryssarbojarna alltså. Låg på Horsfjärden en gång i tiden och utanför Skramsö, utanför Muskörlogsbas och sådana där. Men de var det stora manluckor i dem när man klivade ner dem och stack långt, stack djupt de där, vet du. Och de här ankarna alltså. Båten är ju rätt stor, det fick han ju fram i alla fall. Det måste vara rejäla vikter om de ska flyttas på dem där. Eller också är det väl någon form av gjutna fundament. Alltså de ska möjligtvis kunna inspekteras på något rimligt sätt. Det passar ju inte att en sån där sliter sig mot strömmen. Det går ju inte. Det ser ju dumt ut liksom. Men man ska ragga upp en boxerbåt som orkar släpa lite där då. När det blåser för det hon sliter sig. Det kan bli kul. Det kan bli kul alltså. Det är nog ingen idé att försöka sätta fart vid egen maskin. Så där i någon större utsträckning i alla fall. Får man inte. Ja. Som sagt, vi har tagit upp då Fernando Alvarez de Toledo alltså i det här. Och ja, Dick Dalber då. Och vad det här var. Men det var lite mer än bara förtöjnings... anordningar det här alltså. Det här har med Skeppsholmen att göra, det har med svenska stormaktstiden att göra, det har med den där flaggan som aldrig gick i topp, det har med generalen Milli att göra, det har att göra med att det var han som presenterade den svenska delegationen som kom i amerikansk ordning med statsministern först, Hultqvist på andra plats och ÖB på tredje plats, precis som man har i USA vid tider av mer ordnade former då i amerikansk statsförvaltning, skulle man kunna säga. Sådär. Det har att göra med det. Och som sagt, när den djupa staten började verka utan att synas, så rådde faktiskt stormaktstiden. Och det här med Skepps och Kastellholmen, alltså det är marinhistoria det. Alltså. Det börjar på 1640-talet där. Och Kungliga flottans idrottsförening grundades där också. Sveriges äldsta flersektionsförening är det. Den här grundades främst för att prinsessorna skulle ha någon organiserad form att åka skridskor i. Sådär. Det där var speciellt amiralitetshuset, speciellt hus också. Och som sagt, återigen, det finns ju en sån här gammal tv-serie från 15 här. Och den här Modus, amerikanska presidenter som... Och så är det tunnlar under vatten och sådana här grejer. Kan det vara något det här? Kan det vara något det här? Ja, man vet ju inte. Helt enkelt, man vet ju inte. Eller så gör man ju det. Alltså. En detalj som är lite speciell alltså i de här sammanhangen, det är ju det där som han, Robert O'Brien, tjatade om. Och det är ju på något vis så här med den här folksuveränitetsprincipen som finns här i Skandinavien. Den är på jordklotet rätt ovanlig, mycket speciell företeelse kort sagt. Mycket, mycket speciell. Är det någonting som är egentligen förenligt med det vi uppfattar demokrati som egentligen? Vi har ju liksom inte, där har man Bill of Rights i USA till exempel, den här rättighetsförklaringen. Där har man liksom ett antal okränkbara rättigheter som hela systemet bygger på. Här är det på något vis uppbyggt på en kung. Ja. Och så heter det folksuveränitetsprincipen. Det kanske är dags. Det kanske är dags helt enkelt. Ja, och då är det inte republikanska föreningen som gäller, med Birgitta Olssons gamla generalsekreterare, men i alla fall gamla politiska sekreterare. Och det här är viktigt alltså att komma ihåg. När han menar att det handlar om det svenska rättssystemet, så menar han hela det svenska rättssystemet, ända nerifrån och ända upp så att säga. Inte bara lite grann så där på mitten. Nej. Så. Och det ska man också komma ihåg alltså.
Och Jallarhornet är alltså helt sprucket och överraskningsmomentet. Det är återinfört i och med det här nu. Det som sker nu i medierna som ser ut att vara, ja, som är de, likt det vi nyss har läst upp. Alltså det är alltså till för att människor ska förstå, för att människor ska se, uppleva, känna att det här stämmer inte med deras egentliga känslogrundade värdering. Det här är fel. Det här är inte rimligt. Det är orimligt. Så här kan det inte fortsätta. Och så vidare. Och ja, Gateway Pundit skickar ett officiellt brev till Liz Cheney och, om att hon visste om alltså att de här informanterna då hade, eller informatörerna hade kännedom om att Proud Boys inte planerade någon våldsam tillställning i något sammanhang. Men hon mörkade det. Det var liksom inspelat, det var riggat, det var planerat. För att sätta Liz Cheney. Jaha. Tänk så det kan bli. Jag tänker så det kan bli. Det verkar som att det är planerat. Är det planerat, kan det finnas fler saker som är planerat då? Det vet inte jag. Alltså, jag bara gissar att det skulle kunna vara på det viset. Alltså. Ja. Jaha, Wisconsin Supreme Court säger helt enkelt att de här boxarna de har lämnat poströster i, det är någonting som strider mot konstitutionen. Det är ogiltigt. Ja. Så Texas och Wisconsin har alltså tagit ställning i det här nu, om det här valet är riktigt eller inte. Det har tagit så här lång tid. Ja, då är det ju så naturligtvis. Sen kan ju varje delstat i sig hitta på hur många anledningar som helst för att komma fram till samma sak. Det är ju helt upp till dem och de väljer att koncentrera sig och fokusera på i det här. Men man kan ju gissa att det är koordinerat så att den sammanvägna insatsen utmynnar i någonting som kan anses vara tillämpligt för alla delstater som ett reglement i de sammanhangen. Även om de ska fatta de besluten själv. Men det är ju så att säga för att skydda sig själv. Eller själva. I den meningen. Och det är ju kanske bra att minnas i det här läget. Och bra att minnas är ju vad vi har sagt i de här sammanhangen. Vi har ju sagt det här med bankir, eller jag ska säga bankirer följda av politiker och jurister och journalister och så vidare. För hör och häpna alltså, ledare i Expressen, städarbetet har bara börjat för advokaterna alltså, med två som får kåken här nu. Och det här är ju bara liksom en liten del. Det här finns ju hur mycket som helst, och det finns naturligtvis precis hur mycket som helst dokumenterat i de sammanhangen. Girighet är vad det är alltså, och tron om att man själv kontrollerar systemet och är liksom närmast ute i ramen för det där. Det kommer att kosta. Det kommer att kosta. Och ja, vi har ju sagt det några gånger, om man säger så, att det finns en och annan advokat alltså, som sådär. Alltså. Och nu kommer faktiskt medierna, har man sett. Vi fick rätt i det också. Ja, då är vi bättre än alla andra. Då ska vi sluta upplysa nu. Eller? Ja, ni kan knappa in oss i riksdagen. Va? I det här systemet? Nej, det verkar konstigt. Vi fortsätter som vi gör, tror jag. Det är mycket bättre. Ja, det måste vara bättre. Så, ja, sådär. Vi är lite eljest. Som sagt, Stensö är på bollen här ständigt alltså. Och visserligen förbannad nu då på det här med den här Engla, och det där kan jag hålla med om lite, men ja, det är vad det är helt enkelt. Det finns alltid en planerad värdlandning i det här, alltså det är liksom grejen i det här. Det handlar om optiken, det handlar om opinionsbildning, det handlar om signalvärden, det handlar om reflexiv kontroll. Det är vad det handlar om faktiskt. Jaha, och juni blev den dyraste elmånaden någonsin, fantastiskt nog alltså. Ja, och varm var den också. Tur då att inte prisbildningen påverkas av oligopolets vinstmaximering som det ju gör med livsmedel. Ja, det är ju inte svårare än så. Nu är det dags att vakna lite här då. Det verkar inte vara inflation som är problemet. Det verkar vara något annat, kort sagt. Sådär.
Och Twitter har lämnat in stämningstalan då i Delaware då. Och det är ju väldigt Delawareiskt då. Och då föreslår jag att ni lyssnar på Carl Gerhard och bedårande han är ett bedårande barn av sin tid. Alltså det handlar om prins Bertil alltså. Ja, som talade därtill på utländskt tungomål. Ja, ja som sagt. Det där är vad det är. Och det var, ja. Den forna kolonin Delaware. Och för det lilla som är kvar liksom. Mm. Han rimmar lite som han ville, men genial var han i alla fall. Inte prins Bertil. Alltså. Ja, men i alla fall. Så Delawareiskt ju VS skriver också för säkerhets skull. Så företagsamt helt enkelt som ett bedårande barn av sin tid i sitt kvarvarande. Ja, det var inte så mycket kvar då kunde man tycka, men det var ju ungefär som i stormaktstiden. Man tyckte inte det var så mycket kvar, men verkligheten var då en annan alltså. Och det står som en är av kungahus kring filialen Coburg-Gotha. Man kan väl ta en sväng på ja, katt bland här, eller katt bland hermelinerna också när det gäller Carl Gerhard, så kan man få lite mera kvitton på hur han kanske resonerade i de här frågorna lite grann. Det kan vara trevligt med lite kultur i den meningen också. Ja, vad ska vi säga? Uppgifter, brist på ryska soldater. Putin kan ta till desperat åtgärd, säger Marcus Oskarsson. Jag vet inte vad vi ska säga om Marcus. Vi kliar oss på näsan helt enkelt. Och sådär, det var inte så jag menade. Det var inte så. Nej, okej, vi gör inte det. Så. Men i alla fall. Putin kan ta till desperat åtgärd. Jag vet inte, ja. Hos honom hade Freud fått en värdig uppgift, skriver Allan Persson. Men inte riktigt så, men det var så man vill ju lite mera, ja, rakt på kanske. Och det här med Julian Assange, alltså en historia för Sverige att minnas. Det är märkligt vad allting handlar om Sverige hela tiden. Är det inte det konstigt? Trots att vi inte har med någonting att göra någonstans. Någonsin ens alltså. Ja, det är konstigt det där. Men det moderna kriget är vad det är. Så är det också. Så är det också. Jaha, och den 22 juli då är det frågan om gassituationen med den här turbinen. Och det är Nord Stream 1. Underhållet där. Vi får se hur det blir alltså. Mm. Spännande, spännande, spännande. Mm. Och ja, Erdogan och Putin har möte då alltså och kommer diskutera det här gällande Syrien och så vidare. Så nu kan vi se den här situationen som tämligen avslutad, även om man inte har gått ut med det rakt ut än så länge då. Och ja, det här med Mohammed bin Salman och Joe Biden. Kommer den här veckan. Det är spännande det också. Helt säkert. Det är helt säkert spännande. Ja. Stackars Cornelia har precis som Stensö drabbats av Montezumas hämnd höll jag på att säga. Men i alla fall Facebooks hämnd. Och det är väl en... Ja. Det måste ske så. Det handlar om tempoanpassning och såna här grejer. Och att man inte ska segla för mycket på sidan av farleden. Kan man ju faktiskt säga. Och ja... Det är ju lite som det är med den saken. Och ja, jag vet inte. Jag tänkte hålla det här jättekort idag faktiskt. Av den anledningen att jag tror att det kan bli... Ja, det kan bli ett litet omfall helt enkelt i det här. Jag har liksom vissa idéer om det här närmsta. Men jag ska låta bli att få en månads avstängning tänkte jag sådär. Så jag får väl sitta här och... Ja, det kan, vad kan gå fel, ja. Det kan man fråga sig. Ja, lite sådär. Och det här med NATO och det här med budgetmedel, hur mycket man ska göra då liksom. Och, ja. NATOs program för civilbudget, militärbudget och säkerhetsinvesteringar enligt vad som diskuterades till kostnadsfördelning av 1,9277. Procent alltså. Mm. Det är ungefär 600-700 miljoner kronor beroende på valutakurs alltså. Ja. Vad konstigt det där är. Ja. Det är medlemsavgiften då. Varje årsavgiften.
Det kan man säga. Sådär. Radiohjälpen startar tre Ukraina-projekt alltså. Och är det så att Radiohjälpen behöver kanske revideras lite? Men de kan ju få in bidrag, så kollar de om de här pengarna är svarta eller? Gör de det? Är det säkert? Reviderar någon Radiohjälpen ofta? Och kollar de här grejerna? De är inte rädda för att det ska bli liksom värsta backlashen på en sån grej. Nej. Nej, jag vet inte faktiskt. Det är svårt att säga. Det är svårt att säga. Postnord återupptar postflödet till Ryssland och Belarus, eller Vitryssland, det kan man ju tycka är speciellt alltså. Överbefälhavaren Myanmars premiärminister Min Aung Hlaing anländer till Moskva. Alltså, jättekonstigt alltså. Han tänker hålla möte med chefen för Roskosmos, Dmitrij Rogozin, och representant för Rosatom. Är inte det någon form av vattendelare i de här sammanhangen? Det känns nästan lite så. Han har väl varit lite Ericsson-ansluten mer eller mindre, eller i alla fall militären där tidigare. Kan det vara så? Jag vet inte om det är något som har ändrat sig. Och Ukrainas hyllning av svenska krigarkungen, är inte det konstigt? Ja, tänk om det var så att man hade implementerat Stockholmsbyråkrati där redan innan, och sen spelar ju resten inte så stor roll. Man hade ju liksom makten i form av administrationen då, redan då alltså. Ja, det där är ju konstigt alltså. Väldigt. Jag delade en knäböj faktiskt på min tidslinje här, och det är lite speciellt alltså. Man måste ha lite kontroll på kroppen och vara lite balanserad i kroppen om man ska göra på det här viset. Så han gör en snubbe som gör ungefär 270 kilo då, utan att hålla i stången och ligger den på ryggen alltså, och balanserar den. En bra lek helt enkelt. Det lär inte gå på första försöket i alla fall. Så kan vi säga. Så kan man ju säga. Ja, det är ju lite sådär. Dyrare matkassar sätter alltså press på oligopolet. Lågprisaktörerna Willys och Lidl är bäst rustade när hushållets köpkraft nu urholkas i snabbt här. Men det är fortfarande en lång väg kvar till att bryta den här oligopolsituationen som råder på den svenska dagligvarumarknaden. Ja, vad jävla konstigt alltså. Det påverkar här alltså prisbildningen. Alltså det är det kanske inte inflation trots allt alltså. Det är Dagens Industri. Kan det vara så här dumt alltså? Att de har lurat oss hela tiden och nu kommer det fram också dessutom. Ja, det kan ju vara så. Och döda ryska militärtoppar alltså. Döda i robotattack. Ja. De var som gjorda för att vila i frid verkar det som. Så kan det vara. Så kan det vara. Ja. Jag vet inte jag. Det blir mycket speciellt alltså av allt det här. Det kan vi konstatera. Och vad som är ännu mer speciellt, det är att få göra det här tillsammans med er. Det är fantastiskt. Jag är så glad för det. Och jag är så glad för att det här går så bra som det gör. Jag tycker det är fantastiskt. Helt otroligt. Ni ska ha det största av tack. Och vi står på här nu, för nu är det väl... Förut har det ju varit timpassning mer eller mindre, nu är det mer minutpassning kan man säga sådär. Och det är också fantastiskt. Fantastiska tider, kort sagt. Håll ögonen på de här jävla bojarna. Inseglingen brukar man tänka på. Det finns många grund att gå på i de här sammanhangen. Det finns mycket i det dolda. Det finns mycket planerat. Det är många som har tänkt. Ingenting sker utan en anledning. Så är det. Och med det kära vänner så tackar vi för idag. Så hörs vi absolut senast på fredag. Det kan jag garantera. Okej, jag önskar er en trevlig piglördag med det. Hej!